41, 46 eller 52, 17. Hur många kubikmeter är 3? Okej, vi ska omvandla 3 kubikdecimeter i kubikcentimeter. Så det betyder 3 multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter, multiplicerar med en decimeter. Så har vi 3 multiplicerar med en decimeter i centimeter är 10 centimeter. Multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter. Så har vi 3000 kubikcentimeter. Eller 3 kubikdecimeter. Då vet vi att en decimeter är 10 centimeter. En decimeter är 10 decimeter. Centimeter, inte. Centimeter, förlåt. En decimeter är 10 centimeter. Så får vi också den blir 1. Då har vi 3000 kubik centimeter. B. 7,5 kubikdecimeter. Så har vi 7,5. Multiplicerar med en decimeter. Multiplicerar med en decimeter. Multiplicerar med en decimeter. Det är jobbigt bara, men det är lättare för lärare att förstå om ni gör på det här sättet. Så 7,5 multiplicerar med en decimeter är 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter, multiplicerar med 10 centimeter. Så har vi 7500 kubikcentimeter. Så vi tittar på C, 6700 millimeter, så vi vet att 100, 10 millimeter är en centimeter. Eller 0,1 millimeter. Okej. 1 millimeter menade jag. Är lika med 0,1 centimeter. Okej. Vi kan använda den. Så har vi 6700 kubikmillimeter. Samma sak som att skriva 6700 multiplicera med 1 millimeter. Multiplicera med 1 millimeter. Multiplicera med 1 millimeter. Då har vi 6700. Multiplicera med 0,1 millimeter. Nej, centimeter nu. Det var fel. Centimeter multiplicera med 0,1. Centimeter multiplicera med 0,1 centimeter. Då får vi 3 decimaler. 1, 2, 3. Så har vi 6,7 kubikcentimeter. Ett annat sätt är 6700 kubikmillimeter. Det vet vi att 10 millimeter motsvarar 1 centimeter. 3 sådana. 10 millimeter. 10 millimeter. Det är samma sak att skriva. Den här blir 1. 6700 dividerat med 1000 kubikcentimeter. Så har vi 6,7 kubikcentimeter.